Fyrtornet är det första huset man ser när man kommer till Malmö och kliver av tåget. I think it's an outstanding project. Everything is made out of timber. Det är ju liksom Otto Magnussons mest komplicerade och mest prestigefyllda projekt genom tiderna. Man kan inte göra ett sånt här projekt om man inte samarbetar och hittar rätt samarbetspartners. Det är 2017 som Granita Properties och Wingårds arkitekter vinner Malmö stads markanvisningstävling. En tom yta på bästa läge i Hyllie mitt emot stationen ska få liv. Fyrtornet är ju en del av ett större projekt som heter Embassy Sharing som består av egentligen 7 olika byggnader eller kvarter. Ja, men vi ville skapa en extremt hållbar byggnad och ta tillvara på naturens material. Det är en ganska liten smal byggnad som står i spetsen på den här tomten. Tanken är att den ska liksom skicka ut den här värmen och också stå som en ledstjärna för hela Embassy Sharing. Det fanns några givna förutsättningar. Staden ville ha ett landmärke mot stationstorget. Bygget skulle genomsyras av hållbarhet. Och stommen skulle vara i trä. Ja, men vi har erfarenhet av att trä är ett hållbart material och att det gör stor påverkan på våra klimatberäkningar i projekten. När vi gjorde tävlingen då framstod fyrtornet som väldigt futuristiskt. Vi hade tidigare erfarenhet av att bygga i trä, men vi hade inte erfarenhet av att bygga i trä i den här skalan och framförallt den här höjden. Ja, antingen så bantar man ner det eller så kör man på och går all in, och det var egentligen vår tanke. Så mycket trä som möjligt. So we have glue-lamp columns, beams and diagonals. Then we have the CLT floor slabs, roof slabs, and the entire core is also made out of CLT. And the lift shaft itself, or the staircase, everything. So it's completely out of timber. Vi har ju varit väldigt fokuserade egentligen genom hela processen att det här träet ska komma till uttryck och att man ska få uppleva den här träkänslan. Att det här är inte bara vilken stor byggnad som helst någonstans i södra Sverige, utan det är faktiskt ett jättestort trähus. Men med så stor andel trä i ett 11 våningar högt och samtidigt smalt hus kom också en hel del utmaningar. Den största utmaningen var nog att man visste inte riktigt vad man skulle möta. The challenge itself is because it's a quite tall and slim building, so therefore the footage is very small. This is quite challenging in case of the wind. So we did some wind tunnel analysis to see where we have issues. Ja, men en av utmaningarna är hur man hanterar fukt i ett trähus som har den här storleken. Så det har vi jobbat mycket med och försökt få in rätt kompetens. Vår lösning för att skydda själva trästommen då från fukten, det var ju att helt enkelt klä på huset kläderna efterhand som vi byggde. Och det var både en bra lösning ur fuktperspektiv så att vi kunde få torrt efterhand som våningarna gick upp. Men det var också en bra lösning utifrån det logistiska läget som vi befinner oss på. Liksom. Vi har ju tagit in alla transporterna på ena sidan av huset och den lossningsytan då har i princip varit en långtradares storlek. The floors itself are not repetitive, so we have level 10, so which is the bottom floor, and then floor 11 jumps out a bit and then it gets narrower again, so it's a bit tricky for the structural engineer. The bottom diagonal takes 400 tons of pressure and tension, so therefore we had to really make sure we have a good and safe connection. Det är inte bara trä som står för det hållbara i fyrtornet. Genom hela projektet har diskussionen kring både husets och byggprocessens klimatpåverkan hållits levande. Ja, men det handlar ju om att sätta upp ett mål och försöka nå det där målet. Så att, vilken klimatpåverkan vill vi nå ner till med projektet och sen skruva hela tiden för att det ska bli bättre. Varenda beslut där man liksom har utvärderat ett nytt material eller en nytt metod, då har man ju liksom fått tänka sig men vad kostar det här i kronor och hur mycket sparar vi på klimatet. Så där kan man väl säga att de konkreta exemplen då som vi har kommit i hamn med är ju att vi har genomfört hela grundläggningen med en klimatförbättrad betong nivå 4. Vilket i princip innebär 40% lägre klimatbelastning. Everything was made in Austria, so in Tyrol and in Salzburg. We have used 29 drain wagons, which would equal, let's say, 49 standard lorries, and by doing this we have saved 100 tons of CO2 emission in the transport phase. Dubbelglasfasad är ju en ganska ovanlig fasadtyp, men den är rent tekniskt så är den väldigt bra på det sättet att man kan ventilera bort
värmen i det här mellanskiktet som bildas innan det träffar rummen som är innanför fasaden längst in. Längst upp så har vi ett litet fläktrum och en möteslokal som är i sandwichpaneler som är en väldigt energikrävande produkt vid tillverkningen. Så där har vi lyckats att faktiskt återbruka de här sandwichpanelerna från en annan sån här liknande liksom industrifastighet som revs. Solpanelerna de är inlaminerade i det yttre glasskiktet. Så som de är placerade nu så sitter de i linje med våningsplanen som gör att de skymmer inte utsikten från kontorsplanen innanför. Och sen så är tanken att när solen träffar dem så får man ju det här lite prickiga mönstret innanför som någonstans ska ge intrycket av ett bladverk eller liknande. Dem. Ja, men det kräver att man är verkligen lyhörd. Här har det dykt upp lösningar som har både sparat husets höjd med 2,5 meter och vi har hittat lägre klimatavtryck på ytterväggarna genom innovation som har dykt upp längs projektets gång. Trots en stundtals tuff resa har fyrtornet blivit just det hus som var ursprungsidén. Ett ljust hus med naturkänsla, mycket grönska och lågt klimatavtryck. Helt i trä. Jag är extremt stolt över det vi har gjort. Det har varit fantastiskt. Det är nästan lite overkligt att vi faktiskt har byggt ett hus i 11 våningar i trä. Här innan sommaren så passerade vi drygt 1000 personer som har varit hos oss på studiebesök. Och det är många som har kommit in med nästan bara lukta och känna lukten av träet. Och andra har gått fram och kramat pelarna. Så det var inte riktigt van vid i ett projekt. We learned to plan the resources in a good manner, I would say. Of course, then the next point is the structural engineering. So how far you can go with timber. Idag så pratar ju alla om att bygga ett trähus. Men jag törs väl ändå påstå att efter vi har varit igenom en sån här resa, jag skulle säga att vi tillsammans vet hur man bygger ett trähus i den här skalan idag. Ja, men den här omställningen liksom till att få till ett mer klimateffektivt byggande, det kommer inte att ske genom att alla jobbar i sina egna lådor, utan vi måste tillsammans sprida den kunskapen för att få en snabbare omställning. Ja, man kan inte göra ett sånt här projekt själv, utan man måste hitta rätt samarbete, man måste hjälpas åt. Och det tycker jag är styrkan i fyrtornet, det som vi har lyckats med tillsammans.